Här är en kona hiss någonstans på den hem. Här är så att vara öppet som syra. Kolla monospace. Gud. Åtskjuter certifikatet. Är den här inspekterad? Den är inte ens inspekterad. Vart fanns det till inspektionscertifikatet? På disk. Där är någonstans på assistentvägen säkert. I alla fall någonstans på den här. Kanske till och med nedslaget. Varför stannar hissen här? Jag måste vara den gamla maskinen då. Ska vi gå ut och kolla vad det här är? Det måste vara nedslaget. Det sitter ingen identifikationscertifikat. Vad fan är det här något? Nej, det är kanske något annat sorts certifikat. Fokus. Nu blir 4 en 2D. Irriterande knapp. Sån där ful konen är en signal. Byte för hissen har startat. Typiskt kone. 1000 kilo 13 personer byte 2012. Nu blir 4 en 2D. Ska kolla här. Modernt bärlås. Som sagt, hon är ekodisk. Maskinrumsfritt är det här. Då vet jag inte vad det är för något konstigt. Kanske något gammalt eller inspektionscertifikat. Stäng vi dörren. Nu. Där har vi den. Kör den neråt. Stäng. Irriterande knapp. Femplan. Om vi är till 4 så tar vi en pepkan. Kommer för mycket. Hallå? Nej. Jag har visst inte för mycket. Levling. Levlingen var kanske inte den bästa. Det kommer lite längre bak. Och lite mellan. Det är inte det kommer någon sprit. Inte så värst fin. Nej, det gick inte att förvända. Det var vissa isar som funkar. Så den där kan jag inte äta.
Fyll konerna till namngivan. Episk. Byggd 2012. 11:43, 57, 56. Sakligt. Stäng. Nu på dörrtekniken igen. Typisk konedörrteknik. Stänger vi dörren och vi hittar någon annan. Hej. Cadvio, simple is. There it goes. Wait for the white one to adjust, and that's it.